Jag ska förenkla det här och då tänkte jag använda potenslagarna. Och då har jag 6 upphöjt till 2 gånger 6 upphöjt till 7 och det här är detsamma som 6 upphöjt till 2 plus 7. och Här har jag 6 upphöjt till 3 gånger 6. 6 är detsamma som 6 upphöjt till 1. Så det blir 6 upphöjt till 3 plus 1. Så 2 plus 7 det är 9, så jag får 6 upphöjt till 9 genom 6 upphöjt till 4. Sen använder jag en ny potenslag som säger det att jag tar, eftersom det är samma bas här, så kan jag ta 6 upphöjt till den exponenten, subtraherat med den exponenten. Så det här är detsamma som 6 upphöjt till 5.